Hallå där mina smultronmusslor. Hjärtligt välkomna till mera live voice. Hallå där. Då kör vi. Idag i en nivå som är snäppet svårare än tidigare. Nu blir vi snäppet allvarligare här i knässet. Finns det ett par riktigt tröttsamma moment som är svåra, men ingenting som vi inte kan hantera, tror jag. Nivån är liksom, egentligen är den väl lite on par med vår kära eldnivå som tidigare. Men skillnaden tycker jag är att när du kommer dit så är man riktigt van vid allt, ja, alltså hur svår den är. Men, oj förlåt, jag rapade. När man kommer hit så är man mer van vid spelet hur det är. Den här nivån är mer fokuserad på akta sig för konstig skit. De här studsande bollarna här, typ tribbles eller någonting, de ska man inte låta vara liv i liv för länge, för då kommer de att splittra sig i 1000 bitar typ och fylla upp skärmen med as. Och det vill vi inte. Wow. Nu nackdelen är nästan lite för snabb för den nivån. För jag vill ofta ligga högt upp i kant och sådär, men och som ni ser så är jag nära att braka in i saker för att jag är för snabb. De här finnarna förresten, de kommer, de liksom längst bak hit i skärmkanten här, så kommer de att jaga dig. Men sluta slarva. Wow. Sådär. Ja just det, jaktfinnarna här som kommer bakifrån också. Hanteras enkelt. Låt dem komma fram en bit och sen så bara vänder man runt dem och skjuter. Det här är en av fördelarna att vara riktigt snabb. Hade man varit långsam så man aldrig klarat det. Ett av de tröttsamma ställena. Då gör man så här. Lägg dig långt ner i bildkant. Lägg dig under dina sådana här options. Och sen så använder man missilerna och optionsen som en skjutande sköld ungefär. Så ni ser så fungerar det ganska bra. Åh, ja, minibossen. Jag ska skjuta sönder så vi blir lite i fred. Nej, det var inte meningen, förlåt. Jag var inte meningen att döda den. Den har världens grymmaste musik, den där bossfighten. Men, på tal om grym musik, nästa nivå. Dregel. Den är det grym musik i. Så cool. Egypten-delen av nivån. Fråga mig inte varför den är Egypten-delen i nivån. Det finns ingen som vet det. Så där. Wow, att jag inte dog där, det är stört konstigt. Här är också en lite krånglig del av nivån. Det kommer vara pelare som rör sig upp och ner. Så det jag har märkt det bästa är att ligg still framåt och låt spelet flytta dig framåt samtidigt som du själv flyttar upp och ner. Här är lite krångligt ställe också. Så där, det är ganska bra. Ja, just det. De här, de ser ut som nästan som Mario-block av någon anledning. Jag vet inte varför jag tänker på det, men de ser ut som det tycker jag. De innehåller power-ups. Så det här kommer vara ett väldigt, väldigt effektivt ställe. Och jävla vad nätet dog igen. Att fylla på power-ups. Mycket bättre än vad man kan tänka sig faktiskt. Die, potato. Jag är så orolig att jag trycker för hårt just nu. För att jag liksom ska komma för långt ner. Fylla på min kära power-ups igen. Eftersom jag var tvungen att. Jag tror det är ganska bra. Mjau, mjau. Vi får gärna skjuta sönder innan jag kommer dit, så hade jag uppskattat. För de här är lite störande faktiskt. Det gick ju jättebra. Nu blir vi snart på bossen. Jättesnart på bossen till och med. Du. Vad är det för boss den här gången? Är det... Nej, det är inte... Ja, det är klart att det är en Egypten-boss typ. Den kommer faktiskt inte ihop vad man ska skjuta. Åh, här, just det, så fan. Ligger i mitten här. Men ni ser taket rasa här inne. Det är liksom så här lite... What the fuck? Hur ska man veta det där? Så... Kan du rasa ner? Bort.
lite tröttsamt ljud att lyssna på. Klassiskt Nintendo-ljud dock. Får man nostalgi-moment här. We will kill you, big Egyptian head. Die, potato. Kan du komma fram där så vi kan skjuta på dig? Han skjuter rätt mycket skott den här grejen. Han kommer... Kan du... Där fick vi några träffar. Jag tror... Nu börjar skotten fylla upp på... Den är inte alls så svår egentligen, den här bossen. Ingen av bossarna i spelet är så jättesvår egentligen, utan det är mer en nivån som är svår och bossarna är enkla. Så där. Starta på nästa nivå. Men uppåt scroller, jag väntar med musiken. Ni får inte höra hur bra den är än. Men tills vidare så säger vi mer Life Force kommer snart. Tack för att ni tittade. Gnäll. Tja. Tjena läget. Tja. Hej. Tja ba. Ha det bra.